Det var andra dödsdomen jag har fått. På samma sätt att vi kan inte ha någonting åt det. Karin Nyman berättar att det kändes som att svensk sjukvård gav upp hoppet om henne. I sin desperation sökte nu Karin Nyman hjälp på internet. Till slut så hittade jag en blogg. Så det var en man som hade precis samma sjukdomsbild som mig, som var i Paris och blivit opererad helt enkelt. En kartläggning som Kalla fakta och TV4-nyheterna gjort visar att antalet personer som vårdats utomlands har ökat kraftigt på senare år. Ökningen 2013 tros delvis bero på en lagändring som trädde i kraft då. Efter 2 operationer utomlands finns det idag en möjlighet för Karin Nyman att bli friskförklarad. Jag vågar knappt säga det. Min prognos är 25% kan jag bli frisk. Och det har jag inte hört på nästan 5 år som jag har varit sjuk. Utan då har jag bara hört att jag inte skulle överleva.